I could hear my father's voice, he would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah, he would tell me we have time, time to laugh and time to heal. Our favorite song is on repeat, drinking wine until the dawn, knowing soon we'll be back home. Jag har inte påbörjat den här vloggen än, tror jag. Jag har bara filmat när jag sminkade mig och gjorde frukost och så. Så jag ursäktar att det är på min telefon. Men jag är på campus, jag är i skolan. Jag har haft en lektion och så har jag haft en 3 timmars lång håltimme. För att min criminal justice börjar 2:20. Och min första lektion slutade 10:50. Men jag har varit i mattelabbet och pluggat och gjort alla läxor. Nu ska jag gå över bron och köpa en kaffe. Så jag har precis varit där i min matte i sal i IDC. Däremot har jag inte matte nu, men jag var i mattelabbet som är på andra sidan typ. Där är min psykologilektion som ni såg lite av. Där är fontänen, där ja, mötesplats typ. Och sen i den där byggnaden har jag min criminal justice som jag ska ha till lite senare. Men nu så ska jag gå över bron för att köpa en kaffe. Jag har precis kommit hem ifrån skolan och faktiskt käkat middag. Klockan är typ, vad kan det vara, 5:40 eller någonting. Jag slutar 15:40 och då måste jag springa till bussen som går 15:46. Och så sitter jag på bussen i typ 25 minuter och sen kommer jag hem och då måste jag gå 20 minuter. Så jag kommer typ alltid hem vid 4:45 och då är jag så jävla hungrig, så jag brukar alltid äta eller börja laga middag. Och äta middag ganska tidigt, men det är skönt för då har jag hela kvällen på mig att göra massa annat. Jag har precis värmt lite vatten i mikron för att jag ska göra en kaffe. Jag vill ha en kaffe hela dagen idag på campus. Jag ville köpa en, men jag har haft självkontroll för en kaffe på Starbucks kostar typ minst 45 spänn. Och jag känner inte att det var något jag ville lägga på en vanlig kaffe med havremjölk när jag har exakt samma ingredienser hemma. Det här är så jävla random att jag häller i det här, men jag häller i lite proteinpulver. Typ inte så mycket, så där mycket. Bara för jag älskar smaken av det. Så där, och sen det sista är, nu hade det varit så mycket godare med havremjölk, men jag har bara almond milk. Så då häller jag i det. Och sen rör jag runt. Så nu ska jag ta och dricka den och kolla lite på YouTube och det bästa som finns när man är på utbytesår eller bara borta hemifrån är ju såklart att kolla på svensk YouTube. Och jag såg att Sampe har lagt ut någon video från Las Vegas, så jag ska försöka få Marie att kolla på den med mig. Annars ska jag kolla på den själv. Hallå? Okej, nu kollar jag Sampes nya video. Sen ska jag sitta med min lilla kaffekopp. Väldigt taggad. Marie tror att jag pratar med mig själv. Det brukar jag också göra. Hejsan på er, det är en ny dag. Oj, nu är det precis en POLIS som stannade precis bredvid mig. Men jag håller i alla fall på och promenerar på en parkeringsplats. Låter jättedeppigt och väldigt läskigt, men jag är på väg till, gud, det där var en polis som skulle in och handla mat antar jag, men jag är i alla fall på väg till
Target nu för att jag ska köpa sänglakan till min säng. Jag vill köpa vita, jag har ju typ bruna just nu och jag och Marie har precis bytt sängar. Jag skulle vilja ha en liten ny start och göra det lite fräscht för att jag fick, som tur var, jättesnällt två stycken, eller ett nytt typ sängsätt av hon tjejen som bodde där innan och sov i min säng innan, så fick jag liksom med gråa lakan och sängkläder, men jag tycker grått ser ganska killigt ut för det första och sen bara inte så fräscht. Jag gillar när det är vitt. Så det är det jag ska göra nu. Jag ska till Target och köpa sängkläder. Här har vi också Ulta. Som jag är ganska säker på är stängd. Ja, den ser väldigt stängd ut. Vilket nog är för det bästa. Annars hade jag gått in där och spenderat hela mitt CSN och alla mina pengar. Men det är i alla fall en jättehärlig dag. Det har blivit lite kallare här i SB, Santa Barbara. Den senaste veckan så har det typ varit ganska molnigt, vilket jag tycker är så nice för att jag börjar tröttna på att det är sol hela tiden. Och jag vet att det är så otacksamt att jag säger så, men bara en veckas paus med lite moln och sen kommer vi vara tillbaka på banan och uppskatta solen. Men lite mer moln skadar inte någon gång då och då. Där är den. Det känns lite lagom läskigt att vara på en parkeringsplats med tanke på att jag har läst statistiken när det kommer till sex trafficking och jävligt mycket av det sker på parkeringsplatser. Men nu är jag på säker mark. Det är någonting, även fast jag har varit på Target plenty of times, så är det någonting med skylten som gör mig så jävla glad fortfarande. Fuck. Jag får ursäkta den härliga bakgrundsmusiken, men jag är inne på Target just nu. Jag har precis tagit en teriyaki-sås, för det är fun fact, typ någon min favoritsås som jag har på exakt allting, vilket jag älskar. Men jag är här för att, gud vad det är hög musik. Hoppas inte jag blir copyrighted, men jag tänkte köpa ett set för typ $65. Alltså det är, dollarn står ju typ i 12 kronor nu, så det här hade kostat mig typ 850 spänn. Men sen pratade jag med en ungdom som jobbade på Target, kom ut och jag bara haffade tag i honom och frågade, vad är det billigaste sättet ni har, vita sättet? Och då visade han mig det här för halva priset för $25. Så det ser inte alls lika fint ut, men det kommer funka minst lika bra. Jag ville bara ha ett vitt set. Det var det enda jag hade på agendan. Är det bara jag som gör så, men när jag tänker köpa någonting som är jättedyrt och sen så bestämmer jag mig för att inte köpa det jättedyra och köpa det billigare, så får jag någon konstig känsla av att det är okej att spendera mellanskillnaden på annat. För det är ändå de pengarna jag hade spenderat om jag inte hade hittat det här andra fyndet. Så det är precis det jag kommer göra nu. Nu kommer jag spendera upp de resterande 400 kronorna som jag tjänade in på annat skit. Det här är varför jag inte kan åka till Target. Jag slutar bara upp med att jag spenderar alla mina pengar. Sånt här liksom är ju det absolut mysigaste som finns. En typ comforter som man har på sängen. Det gör ju så jävla mycket. Förlåt, den här teriyakisåsen förstör verkligen auran. Men det finns ju himla mycket mysigt. Target är ju riktigt duktiga på. Och kolla den där filten. Jag skulle vilja köpa en ny kudde också. Vad är det här för? Oh my god, vilket mysigt pillowcase. Oh my god, det här måste jag typ köpa. Jag har precis hamnat klart och sitter nu i en Uber på väg hem för att det vart för sent. Jag var där så jävla länge och det kändes bara inte tryggt att promenera till bussen. Jag vet inte vilka som åker buss den här tiden. Jag har aldrig åkt buss den här tiden. Och busstrafiken i USA är ju känd för att vara inte så bra. Det är liksom tyvärr mestadels hemlösa som åker buss sent på kvällen. Jag brukar åka buss när det är skoltid och då åker jag skolbussen. Men den här tiden så är det liksom, alla åker ju bil då så att säga. Så jag tog en Uber. Här har vi all min shopping. Nu ska jag hem och byta, fixa min säng. Jag är så jävla taggad. Här kommer en liten hall eftersom att folk älskar mathalls. Nu har jag verkligen inte storhandlat. Jag har bara handlat pyttelite extra saker. Vi var och handlade i förrgår och då köpte jag vindruvor som jag faktiskt har lagt i. Jag köpte annat också. Jag lever inte på vindruvor, men jag köpte vindruvor som jag lagt i frysen. Det är ett jävligt nice litet hack faktiskt. Det är ett jättegott snacks. För annars har jag en tendens att käka ett helt vindruvspaket i en sittning. Och det är inte så jävla ekonomiskt när vindruvorna kostar 60 spänn typ. Så inne på
Target köpte jag en massa olika saker, tyvärr. Men nu visar jag maten. Så jag köpte ägg, för det är väldigt bra att ha. En till mandelmjölk med vaniljsmak, jättegod. Och det här var Targets, eller Good and Gather heter det. Jag tror att det är Targets egna märke, så den har varit väldigt billig, vilket var nice. En till Philadelphia, bröd, en teriyakisås som ni såg, morotsbitar, saftaktig grej. Jag älskar ju saft, men de har inte riktigt någon bra typ Funlight eller Zero saft här, så då är det här någonting man häller i vatten som typ är som saft. Ska göra det sött. Och sen så köpte jag lite saker till mitt rum, men det ska ni få se när vi kommer till rummet. Så det där var allt. Jag köpte matvis. Gud, jag trodde jag köpte mycket mer, men nej. Vårt kylskåp ser lite för jävligt ut faktiskt. Okej, hörni, nu är jag inne i mitt rum. Och som jag nämnde innan har jag och Marie bytt sida. Så nu är det här min sida istället för... Ja, Marie har gjort det väldigt fint och mysigt här. Och jag försöker komma upp på samma nivå som henne. Så här ser det ut än så länge. Igår så satte jag upp den här nya LED-lampan som bara är runt hela fönstret. Jag ska sänka ljusstyrkan lite så ni får se. Men det är ju en work in progress såklart. Så byggdes inte rum på en dag. Men jag älskar mina LED-lampor. Marie är inte ett fan, men... Vi kompromissar med att de är halvt bakom gardinen här och inte tar upp så mycket space. Här dock så gjorde jag en tabbe och ja, den här sidan lyser inte. Den gick sönder. I alla fall, det jag köpte från Target när det kommer till sängen. Det jag snackade om var att jag köpte vita sänglakan. Och de är ju så jobbiga här i Amerika för de har liksom inte örngott. Eller påslakan heter det. Påslakan som man lägger... Ja, i täcket, de har bara ett sånt här fjuttigt litet tunt lakan som man sover i. Och sen så måste man ha en sån här comforter eller vad det nu heter över. Så det är den här fula gråa som jag köpte för att den skulle matcha mina förra lakan som var grått. Allt det här var ju grått förut, men nu har jag bytt det till vitt för att det känns så himla ofräscht att ligga och sova i grått. Men jag ska antingen be... Det ser ut som att det ligger någon död människa här under. Det är inte, det är en kudde. Men, eller? Jag ska be mamma köpa ett... Eller skicka med ett påslakan. Något billigt vitt påslakan bara. För att jag har faktiskt inte råd att köpa nytt sånt. Och sen så fick jag bara två nya kuddar. Och sen det sista jag köpte var den här söta lilla julgranen. Som skulle kosta $5. Men... Jag läste att den skulle kosta 3, så hon vid kassan var väldigt snäll och bytte till $3. Och smart som jag är har jag... Nej, den, jag tror att den funkar. Jag råkade typ göra sönder den. Testa släcka här och se om den är musik. Åh, så mysigt! Jag har också gjort sönder mina LED-lampor, så de enda två färgerna som funkar är blått och vitt. Och det här är liksom själva LED-lampegrejen. Ja, det där är fett ointressant. Nu ska jag sluta prata och ta och lägga mig i sängen och göra mig i ordning lite för skolan imorgon. Jag har lite läxor och sånt att göra. Men det här är en liten veckovlogg, en liten collegevlogg, så ni får följa med imorgon igen och se vad vi gör då. Självklart så lever jag i den här Gant-huddin. Får mig att tänka på hemmet. Men ja, det är allt för nu. Vi hörs senare. God morgon på er allesammans och välkomna till en ny dag i den här vloggen. Det ser verkligen ut som att jag pratar med mig själv, men jag är i skolan just nu och håller på och väntar på att min nästa lektion ska börja, som är min kriminologilektion, vilket är typ min favoritlektion. Och den börjar om en timme. Jag har redan suttit i skolan i 3 timmar. Jag har pratat om det här så många gånger så jag ska sluta klaga, men jag har en typ 3,5 timmars håltimme på måndagar och onsdagar. Och jag har varit i mattelabbet. Alltså mattelabbet låter jättekonstigt. Det heter The Math Lab. Och där har jag varit i nästan 2 timmar. Och gjort matteläxan för den här veckan. Vilket är väldigt skönt. Så då slipper jag göra det när jag kommer hem. Men nu har jag liksom ytterligare typ 2 timmar att... Eller jag har haft det. Jag har suttit och kollat på YouTube i 1 timme. Och nu har jag ytterligare 1 timme att döda. Men jag ska bara sitta och chilla lite. Fortsätta kolla på... YouTube, det är lite skönt att få
egen tid faktiskt. Det är kul att, för det är så himla hektiskt hela tiden. Där hemma är vi så himla många som bor. Och jag delar rum med Marie, jag älskar ju såklart Marie och så. Men man får inte riktigt, jag har inte haft någon ensam tid de senaste 2 månaderna. Vilket är lugnt. Jag är väldigt bekväm med att ha människor runt omkring mig. Jag gillar inte att vara ensam. Men de här timmarna är faktiskt ganska behövliga. Jag har ätit ett äpple och druckit en kaffe. Och efter min lektion som jag har om en timme så ska jag möta upp, eller min kompis ska komma och hämta mig, min amerikanska kompis som ni inte har träffat. Hon ska hämta upp mig på skolan och så ska vi åka och, oj, nu ser han mig. Jag och hon ska åka någonstans och äta middag, eller ja, eftermiddagssnack, vad det nu blir. För att sen ikväll så ska vi på en pjäs, för hon och jag, hon är i min acting-klass och vi måste kolla på en pjäs. Så det ska ni få följa med på. Vi får se hur mycket jag vloggar. Jag är ju väldigt blyg när det kommer till att vlogga människor. Jag måste vara väldigt nära med dig innan jag vågar fråga om du vill vara med i min vlogg. Men jag brukar inte vara så himla obekväm. När jag var på utbytesår så filmade ju alla hela tiden. Men det är liksom, jag värnar mer om min relation till de här människorna än att få content till dem. Jag vill inte göra dem obekväma med att trycka upp en kamera i deras ansikte bara för att ha med dem i bloggen. Om ni förstår vad jag menar. Men jag ska försöka bli bättre på det. Jag sitter förresten ute på typ en liten kafeteria som jag kan visa. Det är sjukt dött här. Här inne är en kafeteria där man kan, det finns en salladsbuffé och massa snacks och sånt man kan ta. Det där köpte min kaffe. Och det finns också en inomhuskafeteria som är jättemysig. Nu är det ju verkligen inga människor här. Det är därför jag känner mig bekväm med att blogga så här. Jag undrar varför det är så sjukt dött. Det är jag och han. I'm here with Paris. Hey. We're friends from acting. Yeah, we're here to watch the play that goes wrong. Yes, I told you guys a little bit about this earlier today, but it's actually very cool. This is the stage, and we're about to see some student that goes to our school in the play. Yeah, do this play. I've never been to a play before, I don't think. No, or maybe I've never. I've been to like Romeo and Juliet in Sweden, oh, and that one was very good. Yeah. So now we're here. It's not too many people on our side, but it's a lot of people here. So we're excited. We'll give you a review when it's over. We'll let you know. You would say I'll be just fine.